Jag säger att det var inte mitt fel. Ja visst, visst. Jag får alltid skulden för sådana här saker. Jag berättar det. Och om han blir arg. Oj, oj. Då ska han få se. Ja visst. Han ska inte få köra med mig den här gången. Herre? Har du nyheter om grisen? Inte precis, herre. Det är alltså, han, grisvaktaren, han har rymt. Sänd ut fåglarna att skugga pojken. Visst, herre. Ja, visst. Naturligtvis, herre.